Låt oss kort summera vad vi har kommit fram till och sen gå vidare och försöka tolka vad vågfunktionen egentligen betyder. Så vi har startat med Schrödingers tidsberoende ekvation och så har vi gjort argumentet och sagt vad händer med den här ekvationen ifall potentialen är konstant med oss avseende på tiden och att vågfunktionen går att separera upp, faktorisera upp i en tidsberoende bit och en bit som endast är beroende av rummet. Då har vi fått ytterligare en ekvation och det är den här ekvationen där vi nu har att den rumsberoende Schrödinger-ekvationen för ett bundet system har egenvärden E för Hamilton-operatorn. Den första ekvationen berättar däremot hur den här vågfunktionen utvecklas med tiden. Men vad betyder nu den här vågfunktionen? Born föreslog i början av 1900-talet en tolkning utav vågfunktionen som i många avseenden påminner om sannolikhetslära. Han sa att om en vågfunktion för ett objekt har ett värde psi utav x, det vill säga en amplitud vid en given position i rummet, så är sannolikheten att finna objektet mellan den punkten och en punkt lite längre fram, man har gjort en liten förflyttning, att den motsvarar just precis kvadraten utav den här förändringen gånger den distansen som vi har förflyttat oss. Låt oss titta på det grafiskt. Längs med x-axeln här så har vi distans. Här har vi en position x. Och här borta har vi en position x plus dx. Vi har förflyttat oss en liten bit. Den röda linjen här motsvarar sannolikhetstätheten, det vill säga kvadraten utav vågfunktionen. Så ju högre upp vi går här, desto större är då den här kvadraten utav vågfunktionens amplitud. Och sannolikheten att vi hittar en partikel här i det blå fältet motsvarar just precis ytan som ryms i den här fältet. Det vill säga höjden i kvadrat här, eller sannolikhetstätheten, gånger avståndet här. Låt oss göra det klart och tydligt att det är en skillnad på vågfunktionen, till exempel den här blåa kurvan här, och sannolikhetstätheten som är kvadraten utav den blå kurvan i alla punkter. Så till exempel så ser vi här att en vågfunktion kan ha ett negativt värde. Men sannolikhetstätheten är alltid ett positivt värde eftersom den är kvadraten utav en funktion. Slutligen så konstaterar vi att ifall vi multiplicerar vågfunktionen med till exempel minus 1, som jag har gjort här nere, jag har tagit Schrödingers tidsoberoende ekvation och multiplicerat vågfunktionen med minus 1 här, så kan jag skriva om den på följande sätt här. Det här minustecknet här, operatorn opererar inte på den, utan den kan jag förflytta över till vänstersidan här. På samma sätt så kan jag göra det på högersidan av ekvationen. Och så kan jag dividera med minus 1 på båda. Vilket gör att jag kommer få samma energi oavsett ifall jag multiplicerar vågfunktionen med ett negativt värde eller inte.